Ja, mamma. Ja, vänta, vänta, vänta. Så ja, det är bra. Mamma. Jag kommer på. Mamma. Ja. Mamma. Det var ingen som du tappade, va? Poken. Vad ska jag säga till dig, boltar? Ja, det blir nog lättare då. Ja. Ja, det var lite större plats på det. Ja, det är en massa fallar. Ja. Jag har ju bara haft ett skönt. Jag var hämtad i ett glas i fönn. Vi kan ta det direkt när du får jobbet. Så tar jag en sväng här och ser.